alla är piffade topp till tå här alltså. Ikväll ska jag flirta runt överallt och ingenstans. Ju fler man har på kroken, desto lättare att få napp. Så tänker jag. Men alltså, kommer de reagera bra på karaoke då? Välkomna i alla fall till er karaokefest som jag har. Så vi har karaoke och vi har drinkar och vi har snacks och vi har massa härliga människor. Jag är bra på många saker. Sjunga inte en av dem. Nu åker jag hem direkt. Det är kul om de vågar bjuda på sig själva. Mm. Nu ska Emil sjunga. Nej pappa, jag är riktigt rörd alltså. Alltså, det kanske man inte kan tro, men jag har sjungit solist i kör faktiskt, så att jag kan sjunga. Åh, han kommer ta någon kass också. Det gäller att ta den man sjunger minst illa på, tänker jag. Det är strategin. Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every word you say. Vilken pipa alltså. Jag är impad. Jag tycker inte det svänger jättemycket. With every step you take. Tycker om att han tar för sig och sådär. Han verkar ganska trygg och självsäker. Och det är ju alltid attraktivt. Jag är mer nyfiken på Emil. I'll be watching you. Såg ni inte? Han bara, I'm watching you, så kollar jag på din mamma. Bra jobbat, Emil. Du får säga bra jobbat, pappa. Ja, bra, pappa. Är det en duett nu, eller? Ja, men gud, vad fan. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Fan, vilka grymma stjärnor vi har här. Eller hur? Jag kan inte ens stå. Jag såg direkt att när farsan insåg att det var karaoke, då hans batterier, de slog i taket direkt. Det är hans paradgren. Det här får man se honom i sitt esse. Ja, men alltså Jesper, han är ju liksom en partypingla, han är en glädjespridare. Han är fantastisk. Fan, lever vi för det här. Snyggast ikväll av killarna. Jag menar, jag tycker Jesper är lite snyggare än mannen. Bara för att jag gillar Jesper. Han är gullig. Det tycker jag ju. Bra! Fick jag lite tår i ögat där. Nej, men det var charmig. Han är charmig alltså. Det tycker jag. Jesper, om vi frågar snällt. Tror du vi får gå på dejt imorgon? Du och jag? Ja. Vart är mamma egentligen? Vi går i första ring och jag fattar ingenting. Jag borde lyssna bättre, men vad ska jag ta mig till? Vad gör hon? Jag vet inte. Blömma. Min dotter brukar säga att mamma, man dansar inte så där längre. Nähä, tänker jag då. Hur fan dansar man då? Oj. Oj, nu är det grejen. Nu kör vi, Pia, kom igen. Jag tycker alla bjuder på sig själv på den här festen. Även de som inte kan sjunga. Känn att go with the flow, det spelar ingen roll. Nu står jag ändå där, jag får göra det bästa av situationen och dansa lite istället. Alltså, vem lärt henne göra detta? Every woman, it's all in me. Ja, men det är ju katastrof. Vi gör ju bort oss sket mycket, men det gör ingenting. Vi har kommit upp en bit i ålder, vem bryr sig? Alltså, det är det värsta jag sett, jag kommer börja gråta. Ja, det är bra, en gammal goding. Bra, just det.
Oj, just det gillar det. Du har kommit igång med vacker känsla. Vilka men han borde gå upp och sjunga istället. Ja, gud ja. Just det. Yes. Oh my god. Josie. Hej, hej, sommartider. Åh, jag hade igång! Alltså, Jussi är så... Alltså, han är världens gulligaste. Clacks in the roof. Clacks in the roof. Ja, men alltså, jag har aldrig sett någonting mer pappigt och mammigt. Men tänk också hur sällan de får ha så här kul. Liksom, ja. Hur mycket de sliter och jobbar. Ja. Oj, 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 hallå hörnet, hörni. Sitt gärna, oj, oj, oj. Hoppsan, hoppsan.